Hallå, välkommen till bondebloggen. Jag vill börja med att välkomna alla nya prenumeranter hit och det fyllde ju på rätt så rejält där efter min video där jag berättade lite om min bakgrund och sådär. Fina ord, fina kommentarer. Tänkte jag skulle börja den här videon med att prata om det var så att vi hade ett litet bakslag här på gården. De som följer med på Instagram läste lite om det. Och sa att den här kossan hon kalvade häromdagen, men efter att jag hade tränat ordentligt med kalvningen där så kom det ut en död tjur tyvärr. Liten. Han var rätt så stor faktiskt. Hade nog varit död ett tag, men det är så det blir ibland. Inte alla som klarar sig. Men vi bestämde oss ju där. Jag fick tipset av min syster att skulle höra med en av kollegorna i närheten här som är mjölkbonde. Och han hade ju en ganska nyfödd tjurkalv. Och den åkte vi hämtade och prövade ifall att denna kossen ville adoptera den. Och hon gjorde det faktiskt. Det är inte alltid det fungerar, men vi lyckades. Man gör helt enkelt så att man tar efterbörden från den riktiga kalven då, så lägger man den över den kalven och låter kossan, ja, hon känner ju doften ut av sig själv där och tror helt enkelt att det är hennes kalv. Sen får man hjälpa till lite efteråt, precis när den ska dia och sånt där, så då kan det ju vara lite bråkigt, hon kan vara lite sparkig och sånt där kossan, men vi brukar helt enkelt göra så att vi strösslar lite kross upp på ryggen på kalven, eller salt funkar med, honung funkar jättebra, bara så att kossan har så mycket närkontakt som möjligt med kalven, då brukar det lyckas. Och vi hade tur den här gången och vi har haft i några tillfällen till där kossan inte riktigt har velat ta hand om sin kalv och brukade tricket med godsaker på kalven funkar väldigt bra, för till sist så knyter de an till kalven och det funkar bra. I övrigt så såg ni ju i början på videon där i introt att det har kommit hem halm idag. Det är himla gött, för jag hade bara hö kvar nu att ströa med och vi vill ju gärna variera lite med halm. Och det såg ut att vara kanonfin halm nu där, så jag ska göra lite plats. Det står lite maskiner uppe i halmladen här. Och sen ställa in allt ihop där. Det är ju få saker som är så tråkigt som när halmen börjar ta slut på gården. Omedvetet så börjar man ju snåla lite när man strör i boxarna. Börjar man snåla så får man ströa oftare, så att man biter sig själv i baken lite där. Så att det var gött att få hem det här, och det är riktigt kanonfin halm. Det ser ut som att det är nog vetehalm det här. Ja, men det skulle det nog vara. Så att det är så att jag har köpt stativ och lite nu, så förhoppningsvis så kan jag filma traktorn lite utifrån när jag ställer in det här. Ni får följa med på det idag.
Jag tänkte jag skulle passa på och ge ett litet tips. Jag var inne på det här i en av mina tidigare filmer, men jag ser att det är många unga tjejer och killar som kollar på den här kanalen, och om det är så att blivande traktorförare och drängar, så kan jag ju bara tipsa om en liten sak. Ni ser att jag åker bara ner och tar balarna här, och sen backar jag ju hela vägen upp, gör en rörelse och så kör jag in balan i ladan där. Och det är ju för att jag ska slippa vrida så mycket som möjligt på ratten, och även bara använda mig utav fram- och backspaken. Detta gör ju att det blir en otroligt effektiv körning. Vi har ju även bett lastbilschauffören att han ska ställa balarna så att det ska vara enkelt att åka ner och ta dem. Det jag kommer göra annorlunda nu när jag har plockat, jag har gjort som ett hål mellan balarna här, att jag kommer vända så att jag backar ner för, tar en bale och sen kör jag upp för när jag kommer borta i backen där, så är det väldigt lätt att om jag har fått fel tag på balarna, ni kanske har sett att jag har tagit lite omtag, då är det väldigt lätt att överbalen trillar ner, för vårat spjut är ju inte det bästa. Det var en som frågade om en film där jag skulle prata lite om saker som behöver förbättras och repareras på gården. Detta är en sak som behöver förbättras och repareras. Det är ju bara 3 spjut. Jag skulle nog vilja ha 2 långa spjut till. Nej, 2 långa spjut där nere. Och sen skulle jag ta och sätta de små korta spjuten här uppe istället. För detta var lite tyngre halmbalar. Eller ja, det var maxlängden på dem, om jag förstod det rätt. Och det är inte alltid snörarna håller upp, för det, de hamnar här på backen. Så det var dagens tips ifrån mig. Så att jag hoppas ni tyckte det var lite intressant att kolla på när jag lastade in lite halm. Skönt att kunna börja halma ordentligt hos djuren här nu igen. Och så hoppas vi att det räcker tills det är dags för oss att börja tröska i höst igen. Ha det gött, så hörs en annan dag. Hej med er!